Hej, hej. Mamma, kan den här ute i hagen? Jag har inget lock till den där transportburen och den där måste jag tvätta ur. Men i alla fall, jag plockade ur bolådan och tänkte kolla på ungarna. Och jag insåg att jag hade räknat fel. Det är inte 6 utan det är 7 ungar. Och nu ser man dem lite... Oj, gud. Nu ser man dem lite tydligare än vad man gjorde igår. Ja, jag måste ha... råkat missa, men det är 1, 2, 3, 4, 5, 6 och en liten sjua där. Men ja, det ser ut att typ vara, vad blir det? 6 sobelblåa tror jag att det blir och en liten sobelsinnis där. Så ja, det är bebisarna det. Ja, jag hade inget mer att säga, men hejdå.